Hej igen allihopa! Nu är Dogge tillbaks med en ny video och i den här videon så blir det en kvällsvideo. Ja, tack för den här dagen. Nu har det varit onsdag, nu är det en slut. Ja, så är det. Ja, nu fick jag typ vaderkänsla. Ja, i kroppen. Så, när vi ses imorgon, då är det ledigt. Yay, ingen skola imorgon, är det torsdag eller fredag? Hemma. Och sen så är det här, jag spelar in den här faktiskt i förväg, så den här uppe, då är det uppe nu på onsdag. Ja, men då önskar jag god natt och så gott. Vi hörs som vanligt imorgon. Och om ett tag så är den här kvällsvideo sedan slut. Och då kommer något annat. Tack för den här dagen, vi står då istället. Vi hörs nästa video. Vi hörs då imorgon när det är så här Kristi himmelsfärsdag, då ska jag önska en glad Kristi himmelsfärsdag. Ja, hejdå.